Okej, nu ska jag visa en övning när man hoppar på volt. Och att hoppa på volt är lösgörande för hästarna. Det är bra att hoppa på volt för att få hästen att hoppa genom ryggen. Och det är även bra att hästen lär sig att kunna bli påverkad över ett hinder. För ibland inne på banan så kanske man måste vända lite grann redan i luften och då får hästen inte låsa sig. Så att här har vi lite kontakt med hästen även över hindret och känner att den formar sig över bommarna och hindret. Man försöker hålla kvar kontakten lite grann i språnget. Så att hästen lär sig att, eller accepterar att ha lite kontakt i språnget. Med handen.